Hej och välkomna till Vasamuseets kryddträdgård. Jag är Niklas och det här är Andreas. Vi står här idag i en härlig höstdag och vi ska tillverka lite sill inför vårt julbord på Vasamuseets restaurang. Häng med! Vi har en saltsill från Klädesholmen, nere från västkusten. Vi har silverlök, vi har ett syrligt bär, havtorn och vi har en klassisk 1-2-3-lag. Och det är allt som behövs för den här sillen. Viktiga på sillen är att man skär bort själva bukslaget, tycker jag. Det blir lite mer elegant då. Och sen är det bara att skära upp den i lagom stora bitar så här. Och när man lägger ihop den så sillen sen så varvar man bara sill och lök och havtorn i en burk så här. Sen tar vi den här 1-2-3-lagen och häller på. Så man gör på en del ättika, två delar socker och tre delar vatten. Och smaksätter med lite kryddpeppar och lagerblad. Så varmt välkomna till Vasamuseets restaurangs julbord.